Hej allihopa! Ja, jag har klippt mig och... alltså, fy fan, fult! Jag skojar bara, jag har inte alls klippt mig. Jag lovar att ni skriver hatkommentarer om jag klipper mig så någon gång och lägger upp det och är allvarlig på bloggen, okej? Lova! Lova! Hej, snyggingar! Jag mår typ skit och... ser ut som hej, kom och hjälp mig. Men jag offrar mig för er skull. För att det var jättemånga som ville att både jag och Louise skulle ha videos. Och jag tycker det är kul att spela in. Så ja, let's go. Och denna halvvideon är ju på grejerna jag köpte i Jönköping i... alltså jag har noll koll. I lördags. Och då kör jag bara. Detta är från Carlings. Jag tar dem inte i rätt ordning för att jag minns inte i vilken ordning vi gick. Men i vilket fall som helst så köpte jag den här puddingen. Som ser ut så. Det är typ en mag... inte riktigt magkort men kort. Tröja. Som är så här slapp. Och har ett coolt tryck här fram. Och den kostade 150. Sen, nästa påse, H&M kan vi ta då. Där köpte jag en vit skjorta. Louise köpte en likadan. För att jag ville köpa en vit skjorta ett tag och den här kostade 99 spänn. Så jag tyckte att det var världens kap. Och ja, den är bara så här vanlig vit, 3/4 eller 3/4 ärmad. Och så ser den ut vid armarna, längst ner, uppvikt så. Jag har inte provat den än, fast det var 2 dagar sedan. Jag hoppas på det bästa. Sen på H&M också så köpte jag de här body sprayerna från Hello Kitty. Och det är dofterna bubblegum, strawberry, sweet vanilla och sweet berry. Så de luktar skitgott och min favorit är absolut bubblegum-lukten för den är helt... mm. Och jag kan inte säga hur mycket det kostar. Det kostade 39,50, alltså blir det som att de kostade 10 kronor styck ungefär. Och sen köpte jag också detta på H&M. Ett sånt här ganska basic, randigt, väldigt långt linne. Jag skulle mer kalla detta en klänning eller tunika eller något sånt för att den är så himla lång. Men den är bara svartvit randig och tillräckligt lång för med tights. Och den kostade 99 kronor också på en. Och sen så vill jag ha lite nya träningsbyxor för att jag behöver det till gymmet. Och min kompis Emily hade såna här och då köpte jag också såna. För de är skitsnygga och de kostade bara 199 kronor på en. Och de ser ut så här. Ja, ni förstår nog att de är lite snyggare på än vad de är när man visar dem så här. De sitter bara tajt och är väldigt sköna. Jag kan tänka mig att de är väldigt sköna att träna i. Och så är det ett litet sånt här tryck här och så. Också väldigt basic, men de är jättefina på och så. Alltså 199 kronor på. Sen går vi vidare till mina trikåer. Och där köpte jag ett vanligt vitt linne. Jag köpte ett basic grejer. För jag behöver det. Det var helt vanligt. Inte brottarygg eller något sånt. Och det kostade 99 kronor. Jag älskar verkligen Ginas linnen. För att de är så rejäla. Många av er har säkert boxerlinnen från JC. Men jag tycker inte att de är så slittåliga. Men det är Ginas linnen verkligen. Och inne på Gina också så köpte jag vanliga sådana här leggings. Och de kostar 99. Bara så vanliga. Och så här är materialet. Så det är inte sådär typ nylonstrumpor utan de är också rejäla för att jag behövde det. Till lite kläder jag har som jag inte har kunnat använda för alla mina tights och leggings är sönder. Och sen, detta var nog mitt favoritköp på Gina. För att jag tycker detta linnet är supergulligt. Så
Så, jag får backa rätt långt. Så ser det ut. Och så ser det ut bak. Detta linnet är också typ hyfsat magkort här i mitten. Och jag sträckte mig väldigt mycket efter magkorta tröjor utan att tänka på det. För att jag tycker det är jättefint att ha över bikini till ljusa jeans, shorts och Converse på sommaren. Jag tycker att det är jättefint. Så jag sträckte mig efter magkorta tröjor och jag ångrade inte. Jag tycker den är jättesöt bara för detaljen med spets här framme. Så den är köpt på Gina och den kostade 199, fast det gjorde den inte alls. För att det var rea på den, så den kostade 80 tror jag. Om jag inte minns helt fel. Så 80 kronor, det kallar jag kort. Och sen går vi vidare till ett annat H&M. Eller det var nog samma H&M, bara att jag glömde köpa dem. Vanliga svarta shorts som ser ut så. Jag tycker det kan vara rätt skönt att ha annat än jeansshorts också, för att såna här shorts är väldigt sköna och svart passar till allt, så de är väldigt här universella, eller hur man säger, till sommaren och så. Och de kostade 99 kronor, vilket är billigt för shorts. Så bara ut så, fick hon se ut så. Väldigt basic, men de är väldigt fina. Och sen så kan vi gå till dagens köp. Jag lägger till detta i denna videon med, för detta var grejer jag ville köpa egentligen. Alltså, fan. Alltså, bryr inte om hur jag ser ut, för att jag vet att it's awful. Nej, jag skojar bara. Men alltså, jag bara känner mig så skit idag, för jag har inte haft en bra dag. Men i alla fall, och så står mitt hår ut. Ja, detta var grejer jag ville köpa i Jönköping men inte hittade. Och nyss så var jag typ 2 timmar på stan och kikade runt lite för att jag skulle köpa en grej som ni får se snart. Men då hittade jag en BH på Lindex som jag ville köpa jättelänge. Men de hade lite extra pris på den. Det är en multi-way bra. Alltså en multi-way BH, en multifunktionell BH. Och den är bara svart och typ glansig och ser ut så. Och jag kan visa på lappen vad, för er som inte vet vad, varför en multi-way BH är speciell. Det är för att man kan ha det på alla de här sätten som visas på den här lappen. Man kan också göra så att BH går så här långt ner på ryggen. Så att man kan ha jätteuringat linne eller klänning i ryggen utan att några BH-band syns. Så jag tycker att det är jättebra. För att jag är inte en sån som kan gå utan BH för... Nej, jag är lite för feg för det. Och så den BH ger stöd och så. Ja. Och den har från början kostat 100... Så ser jag inte det bara för det. 180 kronor. Nej. Den har från början kostat typ 200 och nu kostar den 179. Så, och de här brukar kosta 300 kronor såna här BH:ar, så och jag har velat ha den så länge så jag köpte den. Och sen gick jag in på Kappahl, alltså jag behövde nya BH:ar så jag köpte en BH där också. Den var också på rea. Den har från början kostat 129 och nu kostade den 65,50, men jag fick ett sånt här sms från Kappahl för typ jag var medlem där och så vidare. Så då fick jag ännu mer rea, så den kostade typ 52 kronor. Och den ser bara ut så, typ lite fina detaljer och ja, ni vet hur en BH ser ut. Nu till mitt sista köp. Detta var typ det enda jag egentligen skulle köpa i Jönköping, men vi hann inte för jag och Louise typ blev fast i Jönköping för att vi missade vår sista buss och fick väldigt panik och så vidare. Så jag fick kolla i lite busstabeller och lite tågtabeller i typ en timme innan vi löste hur vi skulle göra. Så vi fick åka först tåg och sen buss en bit. Så vi kom inte hem förrän 8:55, så vi var borta i typ 12 timmar och var skittrötta när vi kom hem. Men vi hade jätteroligt och jag... Eller ska åka och shoppa med Louise för hon är så fin tjej. Okej, jag värsta kärleksromanen. Nej, jag ska göra. Men vi hade faktiskt jättekul och vi pratade mycket och så. Det gjorde ingenting att det tog så lång tid för att... ja, det var för att jag var med henne så det var lugnt. Men i alla fall, det var Converse jag köpte.
nya Converse och alla vet hur Converse ser ut och typ alla äger ett par Converse. Och gör du inte det, då är du så ute. Jag skojar bara. Men jag har ju haft låga vita Converse och de har blivit så himla skitiga. Det hjälper inte ens att tvätta dem längre. Och jag vill ha ett par höga för att jag tycker det är finare att ha höga till tights och sånt. Och leggings till mina nya leggings. Så då köpte jag de vanliga vita Converse. Och med tanke på att min mamma har typ något kundnummer på skokompaniet här var vi bor, så får jag 10% rabatt. Och då passade jag på att köpa en sån här spray. En sån här spray också. Så jag fick sprayen och skorna för 699 istället för bara skorna för 699 så. Och det är en sån här waterproofer spray heter det. Så det är faktiskt väldigt stor flaska. Och det står att den ska, man ska typ spraya detta på sina skor. Det kan vara läder, mocka, tyg, alltså alla slags skor. Eller till och med vanliga kläder kan man spraya detta på. Och man typ sprayar det så här, väldigt korta så ute. Och sen låter man det torka och sen sprayar man en gång till. Och det hjälper till att så att inte smuts och annat typ fukt och sånt ska sätta sig i tyget. Och jag tänkte att det var väldigt smart att köpa detta när jag köpte vita Converse. Bara för att, som sagt, jag tvättade mina gamla, eller mina låga Converse nu för några dagar sedan. Och de är absolut inte vita fortfarande. För att det känns som att de har sugit åt sig smutsen och så. Så det hjälper inte att tvätta dem. Så, då tänkte jag att det kunde vara smart och kanske testa denna sprayen och se om den funkar. Alltså han sa till mig, mina skor kommer inte hålla sig kritvita. Utan detta är med att när man tvättar dem sen så kommer de bli vitare. För att tyget inte suger åt sig smutsen lika lätt när man har denna sprayen. Och den kostar egentligen 80 kronor. Men som sagt, jag fick sprayen och skorna 699. Så det var min haul. Och grejerna jag köpte, det var inte jättemycket. Och jag köpte lite basic grejer. Men jag är jättenöjd med mina köp i alla fall. Och jag hoppas att ni gillar dem och kanske får lite tips på något ni vill ha. Och ja, ni får en jättebra dag och nu måste jag göra läxor. Så. Ha en bra dag och hoppas ni har haft en bättre dag än vad jag har. Så ses vi på bloggen. Hejdå!